Tom, nu är det bara ett dygn kvar till SHL-premiär mot Färjestad. Dina känslor? Nej, det ska bli skitkul och spännande och ja, tävla och igen och allt sånt där. Så det ska bli skithäftigt. Och man känner verkligen att stan är redo och laddade. Så vi hoppas att kunna bjuda till på riktig kamp. Märker du själv att det är dags nu och märker man det på dina kollegor i omklädningsrummet? Är det en annan ton, en annan känsla nu? Nej, lite är det ju. Allt bör steppas upp nu och förberedelserna måste bli bättre och bättre och alla blir noggrannare med allting. Så det känns absolut. Men vad säger du nu? Gå in mot Färjestad hemma i arenan imorgon. Vad tänker du om motståndet? Nej, jag känner väl några där sen innan och lite så här som är, de är skickliga. Jag tror det gäller att spela i vårt spel och 5-5 så tror jag vi har stora chanser. Börjar vi dra på oss utvisningar så har de skickligt powerplay och det där blir väl, tror jag, ganska viktigt för oss att ligga på med skridskoåkningen och klubban på isen och den biten. Jag tänkte precis fråga dig, vad tror du blir de vinnande nycklarna imorgon? Nej, men utvisningar tror jag, absolut. Mm. Och sen att vi får igång vår skridskoåkning och vårt go. Mm. Är det en annorlunda diskussion nu, hur taktiskt och spelmässigt och hur ni ska uppföra på isen jämfört med inför hockeyallsvenskan? Det är väl samma liksom med känsla och med hur vi ska agera och attityd och allt det här. Men sen är det mycket små detaljer som vi jobbar med på nu och gjorde innan. Hur vi ska liksom, ja, för oss med varandra och kommunikation, målvakter, backar och ja, hur vi liksom står rätt på skridskorna i olika situationer och allt sånt här. Så det är mer detalj. Och det är väl det Ove har fått in med och kunnat lyfta fram som jättebra. Mm. Du, och sen kapten i år igen, förtroende. Hur kommer du agera i den rollen? Nej, jag kommer bara vara mig själv och försöker ge laget så mycket energi jag bara kan. Och kommer du sova gott i natt? Absolut. Låter härligt. Då säger vi stort tack och stort lycka till imorgon, Tom. Tack så mycket.